Sådär kör vi igång igen. Jävlar vad lite liv hon hade. Jag hade inte heller så mycket. Bara den här också. Just det, den är mig kul. Den vill jag ju ha själv. Såklart. Fast man hittar den till ganska snart då. Vilken hade nu? Rifle. Testa den med det. Den ser ju kul här borta. Nej. Jag undrar varför. Här fanns det. Fan vad skönt. Nej. Okej. Fick man inte välja alltså. Så att man skulle få välja. Precis som när man valde i menyn. Tydligen inte. Eller? Vänga där man. Hoppas man hittar en till här. Den kan ta. Den är trevlig. Vad blir det slut i? Guld. Fan vad är det här? Nice. Welcome. Got some rare things on sale. What are you selling? Then said, "Is that all, stranger?" Thank you. Just then, that can be out there. Is that all, stranger? Thank you. Is that all? Thank you. What are you buying? Fan, vad mycket olika pistoler det fanns. Om man jämför med. Ja, det här känns ju trevligt. Det här är inte heller helt fel.
mind thrower. Använder man för ammo till det? First aid spray. Kanske man kan köpa till henne. What are you buying? Capacity kommer jag vänta med. Det är taktik. Man har dålig namn och det är att uppgradera den här faktiskt nu. Jag skiter i allting. Jag sparar pengarna. Jag kan inte komma på vad jag vill köpa ändå. Se om hon kan få den här då. Ja. Trevligt. Vilken bra spara nu när man har plockat upp allt. Kör bra. Kan byta till pistolen tror jag. Stort ser det ut att vara i alla fall. Där uppe går de. Några fler. Förbi det här nu. Okej. Jag ska försöka få igång den på något sätt alltså. Skjuta tillbaka kanske.
Där borta står han. Akta dig där. Kan man titta in i gluggen här kanske? Det hinner man väl inte. Han blir väl... Oj. Ah! Dog han eller? Ja, det tror jag. Astronauten som pratar. Jag hör det ju. Där borta kanske. Att där är mekanismen till den andra kanonen kanske. Där uppe står det. Här var det låst antar jag. Vad fan är det som pratar då? Oj jävlar. Oh shit. Nej. Inte byta vapen. Kanske kan stå här och skjuta. Fan är det alltså. Ah, si me jävlar vad folk det kom nu plötsligt. Nej! Ja. Det var osmidigt. Vad spelade du för något? Såg att du var inne och körde något. Ah, fick jag köra den här från mig. Tråkigt. Det här siktet alltså, det rör sig inte jättesmidigt. Ah, jag är en Satsumas. Eller liknande spel också, eller? Det är något helt annat. Jag skulle vilja veta lite vart de där kom ifrån.
bara dök upp. Ja, men vad fan. Skojar du? Din kopp te, Alfa. Måste ju vara en favoritutvecklare i så fall. Men hur fan kunde hon bli av med allt liv på en gång? Blev hon precis träffad av kulan eller? Skulle du bara stanna och plocka upp den här grejen? Då kan man fan inte göra något annat. Då sviker man ju. Ah, det här siktet alltså. Det rör sig inte så följsamt tycker jag. Nej. Fan, var det inte huvudet? Nej, det var det inte. Det var huvudet. Fan, ska man göra så här på en gång? Nej, just jag hade inga sånt. Jag trodde jag hade en till green herb. Men alltså, så jävla länge stannade jag inte till. Jag förstår inte hur hon kunde dö bara sådär. Förut kunde ju springa runt ganska mycket utan problem. Fanns väl... Fanns inte grejer här med? Jo, just det. Det var brun. Och här hittade jag. Kan man få den på en gång nu då? Nähä. Nej, hon kan inte ha mer än sådär. Fan, det var ju lite. Vänta här nu. Jag ska nog ladda om den här så jag slipper göra det sen. Man skjuter tunnan eller? Nej, jag väntar. Kommer de härifrån eller till höger kanske? Oh jävlar, nu förstår han. Helvete. Nej men fan, det är inte sant. Det här var ju trist som fan. Fan, de blir ju one-shotad varje gång. Hon är kass. Fan,
Nej, hon dör ju av de här jävla kanonkulorna varenda gång. Hon tål ju ingenting. Hon är fullt liv. Men det räcker med en träff så dör hon. Lite halvsegt. Så har du NHL. Vad har du till ikväll då? Hittar du något kul? Jag testade Pittsburgh minus 1,5. Vad tror du om det? Just det, han där upp tog jag aldrig nu, nej. Där nerifrån. Svårt att se vart man har huvudet på den där nästan. De här kommer man väl inte åt härifrån, va? Alltså, det där är ju ett skämt. Det gick ju förut. Man kan inte springa snabbare heller. Hepp. Fan ska jag då? Jag springer höger först. Det var ett ganska bra ställe att stå där inne och skjuta genom fönstret annars. Sekt att behöva göra om det här varenda gång. Sådana ganska enkelt ikväll också. Till Jessica. Och vilka möter Edmonton? Fan, det borde ju kunna vara. Ja, vad fan, får springa in till det huset i höger och skjuta därifrån kanske. Skjuta den där limannen och hans kompisar. Åh, här stod jag. Här får man komma alltså. Det var kom hans kompisar ifrån. Fan vad han var seglivad. Det behöver gå.
tre jävla shotgunskott. Vart var de andra då? Det är två snubbar till nyss. Kan man använda gul herb på henne också eller? Eller är det bara slösseri? Vänta, vart fan står han? Nu är han där borta. Åh, oh, där kom han. Åh, oh, vilken miss. Skärmen skakade till lite när de sköt. Åh, oh, jävlar. Där kom han. Inte alla ändå. Sköt jag han där upp? Minns jag inte ens. Kul där. Men vad fan? Det är någon kvar. Vad fan sin kula? Vadå du skjuter ju han stålmasken, jag fattar inte. Kan man använda gul på henne? Det svarar du aldrig på. Eller är det bara slöseri? Det är bättre att använda på sig själv. För att höja max level. Eller max health. Där. Hade jag några fler snack här? Ja, jag använder nog hellre till mig själv. Ja, du menar att det därför tog mycket skott, ja. För att jag sköt på själva masken. Det är möjligt. Welcome. Jag har ju jättemycket pengar nu. Got some rare things on sale, stranger. What are you selling? Is that all, stranger? Thank you. Nu är frågan, hjälp mig här, vilket vapen ska man ha? Till exempel Riot Gun. Är det någon mening att ha eller? Blir lite sugen på den eftersom den funkar på längre avstånd också. Det är kanske onödigt när man redan har en shotgun. Eller den här rifle, semi-auto kanske. Det känns ju jävligt nice. Den ska nog ta, slippa ladda om varje gång. Is that all?
Måste den stå på den här ledden? Skämtar de eller? Den saken är... Gissar du det? Thank you. Köpa en sån här på en gång då. Scope. Is that all, stranger? Men hur fan blir det? Jag vill inte göra slut på min ammo. Eller jag vill inte gå miste om den där ammo. Jag vill ju ändå sälja den. What are you buying? Egentligen. Is that all, stranger? Thank you. Ja, jag nöjer mig sådär. Come back anytime. Osmidigt kuta runt med rifle om det dyker upp någon. Men jag vill spara. Fan. Leon, where's your current location? We decided to leave Lower Castle, but it looks like it was a bad move. Meaning? Well, it appears that this castle's also connected with the Los Illuminados. They must not get many visitors here, because they're giving me one hell of a welcome. Sounds bad. I have an idea, Leon. I need you to... What? Repeat, Hunnigan. Great. Just my luck. Okay. Jag kommer inomhus här. Ett pussel. Resident Evil style. Matano. Fan vad ni var många. Jävlar, kör vi. Tror du de kommer ungefär samtidigt eller? Man kan ta en sån här. Åh jävlar vad kort han kastar. Den tredje, han vill inte komma. Men vad fan? Jag skulle precis skjuta. Nej men vad fan? När man precis trodde att man hade dödat honom. Fan vad många han var. Och där var du också, Rössja. Han blev redan glömt. Skulle man haft lite mer granater? Än om man skulle snarare spara på den här så. Jävlar vad snabba han är.
på dig så jävla fast nu. Spring då. Ja men för fan, Ashley. Ja, jag kom. Precis när jag tryckte på knappen. Skönt att man får börja härifrån i alla fall. Fan, vad ruttet det gick i damen. Jag inleder dåligt varje gång. Mátalo. Men alltså, jaha. Det var kul. Jag gör så. Jag är svinhungrig. Jag skulle egentligen käkat innan, men han inte. Nu jävlar ska vi klumpa ihop igen. Bränna er allihopa. Vart är ni ju allihopa? Trodde de skulle komma allihopa? Han dog inte. Nu drar vi. Följ med mig. Hur många är det kvar här uppe då? Fan, var de inte fler förra gången? Kändes så i alla fall. Tålig jävel. Skrivmaskinerna. Nu fick jag ju ändå starta härifrån. Och precis i början på kapitlet, och då har jag varit på flera kapitel, då har det liksom börjat med en skrivmaskin, det första som finns. Känns ju också ganska onödigt när man nyss har sparat automatiskt. Thank you.
Leon! Louis. I've got something for you guys. What? Oh, shit! I must have dropped it when I was running away from them. Dropped what? A drug that'll stop your convulsions. Look, I know you're carriers. You've been coughing up blood, right? Yeah. And you? Yes. Damn it! The eggs have hatched. We don't have much time. What are you talking about? I have to go back and get it. Let me come with you. No. You stay here with Leon. Hey, he's better with the ladies. I'm sure. Why are you being makes me feel better? Let's just leave it at that. Fan, vem du är. Jag gick in och hämtade sina kompis. Alltså, varför springer inte hon med för? Jag blir så trött på henne. Så, nu är den tom. Nu tänker jag inte fylla på den någon mer. Musiken är inte tyst, så det måste ju finnas fler. Men vad i helvete. Här är det så jävligt ju. Har vi inga granater heller, va? Just jävla. Ja, det är en sån, ja.
det är väl smart att gjort det. Den hade jag redan förträngt. Fler tunnor. Mer folk alltså. Jag har satt en nyckel här inne. Hur kunde jag gå till den? Åh, scheisse. Skulle haka på. Ja, nu kommer de. Kan man försöka byta till pistolen? Lite lättare att skjuta tunnan. Slut på streamen. Nu är det dags för bebis. Får man spara här någonstans? Kalningar. Jag har inte tid med nu. Who are you? Me llamo Ramón Salazar, the eighth castellan of this man. Ah, jag trycker bort det. Fan, här fanns det. Fan vad bra. Vi hörs.